sidan. Bollen går hela vägen fram till ny möjlighet. Kalle Holmberg som väntar och väntar och väntar. Men bollen går ändå i mål. Kalle Holmberg återigen i en farlig position. Och han har fått en väldigt bra start på den här säsongen. Målskytt igen. Ett mål gjorde han mot HJK i torsdags. Nu gör han 1-0 i minut 23. Och vad kylig han är i avslutet. Wahlqvist med inspelet som går rakt igenom. Och sen är det ju två mot ett. Två mot stackars Sävarsson där borta. Och Holmberg som är väldigt kylig i sitt avslut. Bra mottagning också av Kastegren. En riktig snedträff. Det är det som gör att han ställer målvakten. Tar den till och med och ändrar riktning? Nej, den gör väl inte det.